Ja, då kör vi Naji. Hallå? Jag känner det. Kul Tjena. att se dig. Detsamma. Och tack så jättemycket Naji för att du är med och ställer upp på det här samtalet. Mycket roligt Ja, och mycket trevligt. självklart. Så jag har ju fått en hel del, eller jag pratar mycket med folk och många frågor som ofta dyker upp är ju om Sverige. Och faktiskt en ganska vanlig fråga som jag ofta får vad är skillnaden mellan norra Sverige och södra Sverige? Just det. Låt oss börja där först. Men det kan vi Vad göra. tänker du? Alltså det är ganska kul för det var så att när jag var i Spanien för ungefär 2 år sedan nu, så träffade jag en spanjor som bodde där, och han berättade att det var väldigt stora skillnader eller han upplevde det som att det var väldigt stora skillnader mellan södra och norra Spanien. Och det fick mig att tänka, och jag kände att det han berättade om skillnaderna där stämde ganska bra överens med skillnaderna i norra och södra Sverige också. Så några skillnader som jag tycker är rätt uppenbara, det är takten i livet. Liksom, att människor i norra delen av Sverige lever närmare naturen. Det är lite mer glesbyggt. Så folk lever inte lika tätt in på varandra och har det därför lite mer avslappnade och lite harmoniska. Medan i södra Sverige så är det är mer storstäder, folk lever mer tätt in på varandra, och livet är lite mer stressfullt när man kommer till södra Sverige. Sen är det såklart skillnad i klimatet också, så att i södra Sverige är det varmare och sådär, vilket gör att man är ute mer och kanske rör sig mer också, så att folk är mer på varandra, medan i kanske norra Sverige där det är oftast lite kyligare, man är mer inomhus och kanske umgås med släkt och vänner på ett annat sätt än vad man gör i södra Sverige. Precis. Hur tänker du kring? Har Samma du tankar? sak. Jag tänker först och främst på att alltså, naturen i norra Sverige ska ju vara helt fantastisk. Jag har sett den lite grann. Jag var när jag var 12 år gammal på en liten mini-roadtrip med mina morföräldrar. Det är fantastiskt vackert, så jag rekommenderar alla att besöka Umeå. Alltså Luleå, och åka upp till Kiruna och se allt. Jag har dock sett det alldeles för lite. Ja, men samma här. Har du någonsin sett norrskenet förresten? Aldrig sett ett norrsken. Inte jag heller. Det känns som att det finns en myt att alla svenskar har sett norrskenet, men nej, aldrig sett. Jag tror det är väldigt få svenskar som har sett norrsken faktiskt. Men faktiskt, det känns som någonting jag måste ha gjort i min livstid. Ja, vi får planera in det. Göra en roadtrip till norra Sverige och se norrsken. Faktiskt. Problemet med norrsken är ju att även fast man är ute en hel natt, så är det inte säkert att man ser norrsken, för att det kan vara molnigt eller sådär. Så att norrskenen är inte synliga hela tiden. Så man kan spendera en hel semester på att försöka hitta norrsken och se norrsken, men det betyder inte att man kommer se några. Så att det är en risk varje gång man åker för att se norrsken. Liksom. Det skulle vara så otroligt att syftet med resan är att åka upp för att se norrskenet, och så har man betalt 10 lax och så får man inte se någonting. Faktiskt. Men jag hörde faktiskt, jag vet inte vem det var som sa det, men att tydligen så kan man se norrskenet i Oslo. Vilket för mig var en chock. Alltså det är inte som att vi kan se det i Stockholm, men geografiskt så är det ju lika långt norrut, tänker jag. Så, just det. Faktiskt, nu ska inte jag rekommendera Norge. Det här är ett svenska samtal om Sverige. Ja. Men det finns i Oslo också, tyvärr. Jag önskar att det fanns i Stockholm. Ja, spännande. Ja. Men jag tänker en annan intressant sak, en fråga som jag också har fått som jag har diskuterat med ett par människor, är också just svenskars villighet att betala höga skatter och hur vi ser på välfärd. Vi har ju ett rykte att vara en ordentlig välfärdsstat, så att säga. Hur ser du på höga skatter, Naji? Ja, men det är intressant. Kan vi börja med att säga att alla uppskattar inte höga skatter. Det är många hårt arbetande
svenskar som tycker att det är jobbigt att så mycket av deras egen lön går till skatt. Sådär. Egenföretagare brukar klaga. Vad sa du? Egenföretagare brukar ofta klaga i Sverige. Det är sant. De tycker också att det är tufft med arbetsgivaravgift och sådär. Andra avgifter som kostar mycket. Men jag tror att generellt att de svenskar är väldigt nöjda med vad skatten ger tillbaka. Det är ju få som klagar på att vi har fri skolgång, fri tillgång till vård och att saker och ting funkar väldigt bra. Saker vi kanske tar för givet som vi inte tänker på, men en trygghet som a-kassa när man blir arbetslös, infrastrukturen, vägar och kollektivtrafik fungerar ändå rätt bra sådär. Det är mycket jag tror vi tar för givet som fungerar tack vare skatterna vi betalar. Exakt. Gratis universitet. Jag tror att vi är rätt optimistiska. Sen handlar det om liksom exakt var den här skatten ska ligga och vilka skatter man ska ta, tror jag handlar det mer om. I Sverige så finns det olika partier som tänker olika kring skatter, och det är frågan är liksom oftast vilka typer av skatter ska vi ha. Så att ett exempel är miljöskatter där man lägger skatt på till exempel bensinen för att vi vill att vi ska minska fossila bränslen, och då kan man ha en jättehög skatt på bensin. Och där finns det de som tycker att det är fel för att folk är beroende av bensin liksom. Och tycker därför att det är oschysst mot de som måste använda bensin som bränsle för att ta sig till exempel till jobbet och inte ha något annat alternativ. Medan andra tycker att det är bra för att det gynnar miljön, att folk spenderar mindre pengar på bensin och att det går åt mindre liksom. Så att jag tror att diskussionerna handlar om att man är för skatter, men sen handlar det om vilka skatter man är för och emot. Vad tänker du? En liten kort följdfråga först. Plastpåseskatten, Najib. Just det. Vad tänker du när du hör plastpåseskatten? Plastpåseskatten. Alltså jag tror att den är bra. För er som inte vet som tittar, det är alltså idag så kostar en plastpåse 7 kronor om man ska handla i butiken. Världens högsta. Det motsvarar ungefär en amerikansk dollar kanske. Ungefär. Så inga köper ju plastpåsar längre. De flesta undviker det för att det är så dyrt. Så folk köper antingen papperskassar eller så har man med sig egna tygkassar. Så det är ju väldigt bra. Folk börjar tänka mer medvetet. Man köper inte, det går inte åt lika mycket plastpåsar. Men det ironiska är ju att allting annat, alla varor man stoppar ner i sin tygpåse, är ju förpackade i plast. Liksom. Så det är ett steg i rätt riktning. Liksom. Men vi har lång väg att gå för att bli av med plasten. Finns det inte också en enorm tabu, Najib, om du har varit och handlat och det är dags att betala och gå, och du faktiskt har bett om att få den här plastpåsen för 7 kronor. Finns det inte också en enorm skam där att människor kollar snett på en, om man nu är den personen som faktiskt gör det? Jag tror inte det. Jag tror tvärtom. Det är lite pinsamt. Man är lite snål när man har med sig egna kassar till. Man pinsamt tar upp sin egen kassa. Liksom. Men kanske att det här ändå kan göra det bättre. Om några, liksom när det har fått gå en liten stund, så kanske det blir mer och mer accepterat att man har med sig egna kassar. Men jag tror att många tänker att här har vi en snål person som kommer med egna kassar. Liksom. Det är lite motsägelsefullt att, jag tänker framförallt i Stockholm där vi har ändå växt upp, att man har ju den här enorma miljövågen just nu, att man ska tänka miljösmart. Samtidigt så har man ju verkligen en nästan lite amerikansk mentalitet i Stockholm, att man ska absolut inte vara snål, man ska
är man snål så är det pinsamt. Men att det är lite motsägelsefullt i det hela. När det kommer till att om man faktiskt tar med sig en tygpåse så gör man ju faktiskt det som borde vara det socialt korrekta. Eller, Ja. det borde ju vara det som är det socialt accepterade. Men, Precis, det är sant. så. Ja, sen vet jag inte. I många aspekter så är det ju... Eller, det behöver inte vara... Jag tänker att det är inte alltid att snålhet går emot miljötänk. Liksom. Ibland är det... Liksom, är man... Eller ja, nu säger jag emot mig själv. Jag tar tillbaka allting. Du har nog rätt. Det kanske är så. Men jag måste direkt fråga Naje. Min upplevelse av Stockholm är ju verkligen att på tal om snålhet, att jag har verkligen känt att det finns, alltså framförallt om man går på en restaurang, man förväntas definitivt lämna dricks. Alltså det finns verkligen en kultur tycker jag i just Stockholm att man får inte vara snål. Har du känt det också? Eller är jag helt ensam i det här? Nej men absolut. Men jag kan vara för det. Alltså dricks är ju ett specifikt ämne. Men just snålhet är... Alltså, jag vet inte, men min upplevelse är att många svenskar är ganska snåla som personer. Och att jag är lite motståndare för att jag tycker att... Och jag tror att det är vanligare i andra kulturer och länder där man lever närmare varandra. Att man är mycket mer gästvänlig än vad man kanske är i Sverige. Och att så här, man bjuder in alla grannar och vem som vill får komma över på middag. Och att det är mycket mer att man delar det man har. Medan i Sverige om man går och fikar med en kompis så är det vanligt att man betalar för sin egen kaffe. Liksom. Men jag uppskattar och hoppas att vi ska bli mer givmilda och att snålheten är på väg bort. Så önskar jag att det känns mycket trevligare när man kan liksom bjuda. Man behöver inte tänka vad som är mitt och vad som är ditt. Tyvärr tror jag att det känns lite mer vanligt i vår kultur här i Sverige. Men Naje, på tal lite grann om just alltså, kultur och hur människor fungerar i Sverige. Det är också en jätteintressant aspekt tycker jag. Vad tror du först och främst är svårast för människor som kommer till Sverige? Vad tror du är svårast med att förstå sig på den svenska kulturen? Finns det någonting som vi gör som du tror är väldigt konstigt för människor i andra länder? Oj, svårt. Jag tror när man kommer som ny till Sverige så kan man nog uppleva det sociala som en utmaning. Vi är väldigt trevliga, alltså, eller men svenskar i stort är väldigt trevliga som personer tror jag. Men vi är svåra att komma nära och den här första kontakten är rätt tuff. Vi har ganska liksom, starka murar runt omkring oss och jag kan tänka mig att det är väldigt svårt att komma in som ny till Sverige och skapa sig ett socialt umgänge. Så det tror jag är den största utmaningen när man kommer som ny till Sverige, att skapa relationer. Om man inte har en väldigt given plats någonstans, om man har ett arbete att gå till där det finns ett syfte till att man faktiskt ska prata. Det måste finnas en anledning till att man har en konversation. Om man bara börjar prata med någon främling på bussen eller sådär, då kommer folk tänka att man är men lite galen. Men finns det ett syfte till att man pratar med varandra, då kan det gå jättebra. Då är det trevligt. Är man på jobbet, men här kommer en kollega, då finns det ett syfte, man har en gemensam punkt. Liksom. Men finns det inte, då tror jag det är tufft. Med det sagt dock, jag håller med. Och jag vet precis vad du pratar om. Jag har själv känt den här tabun att även om man går alltså till en bar, man är ett gäng, man vill prata med andra. Man har alltid den här känslan av att du ska verkligen ha en god anledning om du ska börja prata eller försöka inleda ett samtal med en person du inte känner. Men de gångerna som man ändå ser folk ta initiativet och göra det, så blir man ju ofta väldigt positivt överraskad. Det är någonting som jag tror många svenskar
trots allt faktiskt ofta gillar. Förutsatt att man gör det naturligtvis respektfullt och att man är trevlig. Men det är också lite så här kontraproduktivt, eller vad säger jag, motsägelsefullt menar jag. Att normen är att man ska inte... Det är nästan så att... Jag pratade om det med en kompis för ett par dagar sedan, att till exempel i mataffären, ser man till exempel en gammal person som har problem med att bära kassar. Det var en tjej som berättade att för henne är det helt naturligt att gå fram och säga: hej, ursäkta, kan jag hjälpa till? Behöver du hjälp med att bära? Eller finns det något jag kan göra? Men i Sverige så är det som att det uppfattas nästan respektlöst att man trampar på den personens... Alltså att man närmar sig den personen och att man bryter mot det här att man respekterar varandras space. Förstår du? Samtidigt... Menar du också att det kan vara lite kränkande att personen känner: vadå, ska jag behöva din hjälp? Ja, men nästan. Eller det känns som att det finns någon form av norm i Sverige att du ska verkligen inte börja prata med människor även fast man kanske tror att de behöver hjälp. Det är fortfarande någonting där i Sverige som är... Du ska i första hand så ska man respektera människors space. För det är att visa respekt i Sverige. Samtidigt så att många människor innerst inne, tror jag, faktiskt gillar att människor faktiskt är öppna, kommer fram och säger: hej, ursäkta, behöver du hjälp? Mm. Men att det... Jag vet inte, det är också att det är lite motsägelsefullt, tycker jag. Eller förstår du vad jag menar? Ja, jag förstår vad du menar. Jag tror också på det att många uppskattar det. Jag tror att mycket handlar om att situationen, var man är någonstans och hur. Det finns vissa platser där folk verkligen vill vara ensamma. Exempelvis om man är på gymmet och tränar, då känns det som att i alla fall min upplevelse är att folk vill inte prata, de är i sin egna träningsbubbla. Okay. Om man försöker ha konversation med någon där, då är man verkligen i vägen, i min upplevelse. Men sitter man kanske och väntar på bussen någonstans, där båda ändå sitter och bara väntar och man håller inte på med något, utan då tror jag att många kan uppskatta ett vänligt samtal, eller att man ska hjälpa till någonstans. Men bara så här, om någon ska flytta in och vill ha hjälp med att bära, då kan man ju hjälpa till kanske. Men i vissa situationer är det mer känsligt än andra, så jag tror att det är mycket situationsbaserat. Jag kan säga på en gång, jag skulle börja skrika om en person kom fram till mig medan jag är mitt i att göra push-ups på gymmet eller någonting. Ja. Jag skulle direkt bara skrika: käften, låt mig vara.